Hål nummer tre på Hulter Bollebygd Golf Club är en par tre hål. Den är 135 meter lång och den har index nummer 13. Och det är lite uppför och greenen är alltså på tre olika nivåer från framkant till bakkant. Och det kan vara värt när du spelar på hål nummer två och kika över halvvägs på tvåan och kolla till se var flaggan står för dagen. Det är lite svårt att se det här på tee nämligen. Men en ganska förhållandevis inte så svår par tre hål. Det blir en enkelt lätt birdie putt. Hål nummer tre, Hulta Bollebygd Golf Club.